jag vill höra av Kristina då, av Bonnie Gustafsson, som har ju stor erfarenhet av anhöriga i de här sammanhangen. Förstås känner du igen mycket av det här och får säkert höra, men vad är din bild av anhörigas perspektiv på det här? Jag kan väl bara börja och säga att jag är så oerhört hedrad att få sitta här i en panel som handlar om närstående perspektiv. Att jag skulle kunna räkna som närstående är den finaste titel som jag har fått under mitt 40-åriga yrkesliv som kurator. Och där jag ju har träffat många anhöriga till barn och ungdomar och vuxna med funktionsnedsättning. Och under lång tid så var ju det utan att jag förstod att det också handlade om en sällsynt diagnos. Och jag kan ju liksom skämmas och lite rådna lite, fast jag egentligen vet att det är fel över hur vi tänkte. Vi tänkte kring föräldrar vars barn inte sov, att de var väl lite oorganiserade och de skulle väl behöva rutiner och det var liksom en rörig familj. Och sen, jag menar nu när jag ser tillbaka så vet jag ju att det handlade om diagnoser, syndrom där barnen har oerhört lite sömnbehov. Men vi visste ju liksom inte så mycket. Och jag tänker att skillnaden mellan då mig och många av er här i publiken, det är ju den här skillnaden mellan att veta och att ana. Jag kan ju liksom möjligen ana hur det är att leva med nära någon med en sällsynt diagnos. Och det jag liksom anar då, det är den här ständiga kampen mot okunskap och brister i vården. Och det här att aldrig kunna ta någonting för givet och oron och ansvaret som liksom aldrig tar slut. Men det jag också har sett och anar, det är ju det här hjältemodet och kärleken som aldrig tar slut. Hur det svåra också kan stärka och ge en styrka och en kraft som man kanske inte visste om. Jag tänkte lite på det när jag såg den här filmen från Kina. Det var en pappa där, tror jag, som sa att jag har liksom ingen utbildning. Alla de andra är mycket mer utbildade än vad jag är. Jag minns särskilt en förälder som jag träffade för väldigt länge sedan och som då berättade att hon, klart hon ville att saker och ting skulle komma att annorlunda, men att hon hade vågat saker och gjort saker och kunnat prata med tjänstemän och politiker på ett sätt som hon aldrig någonsin hade tänkt om sig själv. Så det har jag också sett, och det är också en del av det här att leva. Men när du hör här, vill gärna komma in på det, för att jag upplever som när du säger, Maja, att det har liksom inte funnits någon organisation kring att möta andra i samma situation, eller jag vet inte hur det har sett ut med kuratorer och den typen av psykosocial hjälp. Vad har du erfarenhet av det? Ja, när vi fick diagnosen, då var jag själv på sjukhuset med Roy och åkte hem själv och visste inte ens vad det var han hade sagt att han kanske hade, utan jag liksom försökte minnas diagnosens namn när jag skulle googla. Mm. Och det tog 2 månader innan vi liksom fick träffa en läkare för att prata om det. Och där är en kurator också. Och jag googlade mig till att vi kunde få träffa en kurator. Och jag googlade mig till att är man förälder till ett barn med den här diagnosen där det liksom, så som det var att det skulle gå bort, då skulle man få lov att träffa psykologisk hjälp. Alltså då skulle man få lov till det. Så då var det jag som var barn om det. Eftersom jag hade googlat fram att jag hade rätt till det. Men det här med att erbjuda sig, det är inte så självklart. Det blev väldigt förvånande att höra. Men vi kommer tillbaka till det. Kristina, får du svara mer på det? Vi ska också introducera er två, Milena och Kalle, som ju, ja. Du, förstår jag, Kalle, hörde av dig till Milena. Ja, eller hur? Ja. Och vad var det som hände i den konversationen? Nej, men jag känner ju så här, det är så många ungdomar nu för tiden som skriver böcker, så att jag vill ju komma ut med en bok där jag liksom presterar och skriver liksom vad jag tycker om samhället och hur politiker liksom jobbar med frågor som vi rör oss. Ja. Med Williams-syndrom. Med Williams-syndrom. Och det ville du ha hjälp med då? Ja. Och hur reagerade du på det? Vad hände? Ja, men jag svarade ju naturligtvis ja direkt på sms:et jag fick av Kalle. Och när du frågade mig om jag ville hjälpa dig att skriva boken Drömmen om att flytta till ett gruppboende. Mm. Och det var ju 2014. Nu är du 30 år. Ja. Men det var ju just det, ett symptom på den här okunskapen kring Williams-syndrom. För i den kommun som Kalle bodde då, så fick han inte gruppboende för att han
är så duktig på att ta sig fram i livet. Ja, jag är så duktig. Ja, precis. Och Kalle är så positiv och svarar ja på alla frågor. Kan du städa, Kalle? Ja, säger du. Ja. Men det är inte riktigt. Det är fel. Ja, det är fel. Byter du sängkläder varje vecka? Ja. Nej. Men just den här okunskapen då, som Cissi, jag är här istället för Kalles mamma, är Cissis bästa vän, hon har sett Lisa nu och ni för. Och det är ju just den här okunskapen som ställer till det hela tiden. Okunskapen av samhället, för att inte förstå vad man behöver för hjälp. Precis. Och just det här i Williams syndrom så är ni otroligt kapabla och fantastiska människor, men ni har väldigt svårt att vara ensamma. Ja. Och det var därför du ville bo i ett gruppboende då, bland annat. Ja, ett annat hjälp. Men så, ja, vi bodde ju i Bromma, så då fick jag en LSS-handläggare som inte tyckte det. Hon ville ju att jag skulle flytta till en egen lägenhet och bo in i väggen, men då satte min mamma stopp. Så ni flyttade då? Ja, till Kungsholmen. Till Kungsholmen, och nu bor jag på ett gruppboende. Och trivs? Ja. Ja, du ser glad ut, eller? Ja. Hur mycket har boken påverkat då? Att göra någon slags skillnad? Ja, men jag tycker väl boken har liksom haft någon mening med hur den har skrivits och hur Milla och jag liksom kommit ut med alla ord och bilder. Och så jag tycker att boken har liksom kommit med någon bra mening. Ja, det hoppas jag verkligen. Att vi får sprida det här med de diagnoserna. Och sen en sak som Cissi sa till mig är väldigt viktig, det är, Kalle, du var 12 år när du fick diagnosen. Ja, det har jag glömt. Jag hade ju hoppats att du skulle vara bättre idag, men när jag hör din berättelse så förstår jag ju att det är inte så. Så att din mamma fick ju också kämpa otroligt mycket, för du var ganska sjuk när du var liten. Ja, det... Många av de sjukdomar som du hade är ju väldigt vanliga bland de som har Williams syndrom, så det hade ju kunnat bli så mycket bättre. Men du var 12 år och sen öppnades ju alla dörrar. Ja. Och sen har du fått fantastisk vård. Tills du blir 20 år. Ja. Sen är du borta. Då är man vuxen igen. Ja. Ska du gå till en husläkare och de bryts hela tiden så om och om igen. Så hade man dåliga kunskap om vad det här innebär för just Kalle. Ja. Så det är ju verkligen en jättebrist. Om jag till exempel går till läkaren med en influensa, då skulle läkaren veta hur han ska behandla influensan. Jag kan inte komma in och få en läkare som inte vet vad läkaren ska göra. Det funkar ju inte så i vården. Om man ska vara läkare, då ska man bara med veta hur man ska behandla folk. Såklart. Ja, helt klart. Och så samtidigt, om man nu tänker på att de är just sällsynta, man kan också ha någon slags förståelse för att inte kanske då en allmänläkare på en vårdcentral, hur gärna man än vill, hade den kunskapen. Men är det det ni ser, så är det det ni har störst kritik gentemot kunskap hos allmänläkarna? Det finns till exempel i Tyskland, där jag förstår, ett centrum där man har verkligen samlat specialkompetens kring just Williams syndrom eller alla sällsynta. Och idag när man kan googla, så jag kan inte se att det ska finnas några problem. Att man tar reda på vad handlar det här om. Vad är det som gör att